Jeg heter Hilda Videre, og jeg ur Klaksvik, og jeg kommer å være her sammen med Helge Jekmannsdøtter fra Gøto, og vi har vært sammen i Liberia. Vi kom natter for Stotton, 5 veker så igjen, og kan vi ha vært i 5 veker. Og det Jøkkenfellesskapen Miriam, kvinne i verksedan, og det som hentet sendingen for at handle om i det. Og Helge, ja. Du kom så vidt til Liberia. Ja. Og jeg husker om det at jeg har vært nekvar i Liberia, og ganske kjenne landet, og hva ikke det handler om, og så, men da jeg spurte om du kom slippe vi, så var jeg sinte såleis, ganske sinte atterhaltende vi at du skulle komme vi i 5 veker, og kan du prøve å si sinte om hvor du ville slippe vi til Liberia? Ja, jeg minnes da jeg møtte der, så spurte jeg om du ikke fører en tur av treet, til det hadde vært nøkker. Og da hadde vi vært i Kenya. Da hadde vi vært i Kenya, ja. Og så sier du at jeg var velkommen vi til Kenya, safari, så jeg så sier vi til at jeg vil så reelt gjerne slippe at oppleve og gjøre oss nytt og arbeid om du ikke får å gjøre. Om du ikke får omkring kjøtt, så jeg kunne komme vi. Da sier du at du atler jeg for til Liberia, og det ble i oktober. Og så hørte jeg ikke så nek fra der nok så lenge at vi. Ja, det passer. Ja. Du spurte om du kunne gjøre noe, da fikk jeg så tankene, altså gjøre noe, altså her 30 grader varme, og her høyt, ordentlig høyt, og her nek malaria, og vi skulle bygge for under sånne primitive omstøvån, og bare ferieseilingen koster ordentlig, og så tror jeg at det så fatak her. Ja, men det helt bare ikke etter. Jeg helt nemlig at det så stort til det gjør så rett. Helst til de som tror ikke så nek og livet så primitivt. Jeg husker ikke så reelle nek om varmen. Jeg tåler rettelig vel varme. Men så høyt visste jeg ikke at det var. Nei, det var også ordentlig høyt. Ja. Ja. Og jo. Så kom jeg her, og det var så øyelig bra å komme i gang til å måle. Ja, du sier at det løy en hus som skulle males innan og utan. Ja, vi hadde akkurat løy en hus, og det gjør det i julimåned, en sethus, og tog at vi skulle begynne på en seimskole. Og etter sethuset som vi hadde løyet, det så forferdelig ut. Altså for det første så måtte vi vaske det, altså det var rævlig skite, og jeg visste godt at vi måtte gjøre oss noe annet til å male det. Men det at gosse vi skulle gjøre det, og hva fortjengen skulle få til å male husene, så det var også slett ikke kom på plass da vi så alltid tog oss sammen om du skulle komme vi. Ja. Ja, og så at skulle males husene, det var fint. Jeg helt at vi får bygge. Du har snakket også om murstenhus. Jeg var sint spent også på det, men malet det til også vel, så jeg sier ja takk, om du vel å komme vi. Og jeg visste slett ikke hva det var å møte. Det er ikke fritt la meg hvordan det får å være her. Nei. Men du kom så i gang til å male. Helt kjøtt. Ja. Her noen mynter som du ganske kan vise frem. Huset, altså, det overrasket meg. Huset var virkelig et godt hus. Pent hus og så, men det trångte til å bøtte til hånd. Og det måtte sparslas først. Og så begynte vi å male. Vi begynte faktisk først inne. Hvit, hva hvit? Ja, jeg og Jay. Ja, du og Jay, ja. Ja, jeg og Jay malet og han kom på en av veien. Han var også vidt av kjøpt om malingene. Og i handelen her, at det var kvar så redan jeg terpentine, minns du det? Ja, det minns det, ja. Ja, tinna malingene så helt, og jeg sier boms nøye sånn handelen, at vi får ikke kvar tinnere ut og ja. Det var så høyt, og det var oljemaling, og så får alt det renne. Så tar måtte bare gjøre som vi søtte, og det var godt at vi gjør det på den måten. Så det rann heller ikke så nek.
Men östen det som det sött det att vi bor ju inne i husen och östen och svär inne i husen som blir malade. Ja. Att det blev sagt östen att det var helt annorlunda nu där i två malade till att lukten var inte så stark till att jag hej mala garagen och arren och det hade gått att vi hör på en och det var att terpentinen som det hade brukt. Ja. Ja, och vi malar också. Börjar bara en ända. Vi börjar vi handla något av dem. Ja. Här var diskor och hyttlar och sånt. Och så vill det var också också skit in här så vill det att det skulle vaskas in i arren. Och sen att det var såna krötkoppar och det tog så rejält att mala. Det tog så att för under hyttlarna sort. Vi ska vara under. Simpelthen den nya så under nya sätten här malar jag inte. Och det nästan är så här tar det. Och här gick stora krötkoppar runt om mig. Och tar bo pjontloften. Därför upp i mitten också så hukte där ner vid först. Det var upplevelse bara för sig. Ja. Ja. Ja, det fick oss några goda mynter av oss nere i ötekoppen. Ja. Ja, och där har vi också en visst runt om. Och... Ja. Ja. Ja, och det var inte, som man säger, vi hade inte nå längre tog i nästan. Alltså, 5 veckor, det gick kött och det blev malarna som kunde ögnas av det. Ja. Ja, och det var inte vita tid för bojen till mått släppa. Eller tid för utan vi hemma vid känns så att jag ville vara liv i allt Arne för hem. Och Jay han var virkelig raskare att mala. Ja. Ett annat som du också gör det sin det var att du pyntar ju om också. Ja. Jag gjorde några malerier också. Sette mig ut i skuggan och att mala. Några malerier gjorde en film. Och så kom kockren. Det var en ung jenta. Eller var en person 28 år eller så. Så säger hon att om jag kunde mala henne en mynd i hennes stov. Jo, så malade jag henne en mynd och så hängde vi alla mynderna runt om i husen. Det var ödliga glädje. Och så gör du också en dag att du malar i botten? Ja. Det gjorde väl att mala, ja. Och det blev också ödlångt upp. Det mynderna som de malade. Och jag gjorde också en stylter till bottnen att det var sådana stylter som vi brukte för. Malninga blek, gjorde hål i och så band i och så gick vi ut bjöd. Och här runt vi som stylten. Och det får ända nog så länge med. Det får nian i här som tog bo. Alla med vi stylten. Och det är inte för. Det var det reellt glädje för. Och jag huggade en ek bottnen, jag tömde det väl och vi sparskade av bult och kastade av mitten och ja, och så malade vi och tecknade och sånt. Så det var ordentligt hyggligt att vara där. Sank nek på botten också? Ja. Och en dag då det kom att från skolan och ta hörde jag den större gentan morra i gömmer olja och lamporna herre. Och så säger vi henne att han hade vid det förskån. Och så sunker vi fulltrøn. Jeg sang først, og de sunker engst. Og det ble til det at dette var akkurat sanger, og vi sunker den så ofte. Og de døde nesten av førskån. Og tyvärr så har de kjørt i åren til tøymen og enskån, så jeg lærte han ikke på tørremal. Men nylig sunker vi sammen. Og jeg var i Philadelphia og fortalte om turen. Og da fikk alle samkomne synkjente sangen, og så har vi sendt det til deg. Och det är så ordentligt glad för det. Ja. Kan man kanske fortälja om vi är turen någon alltså nu det första 4 år i Afrika och som jag kom till Liberia första för i 1904 och det är 35 år så i år och så kom till första för alltså kvart gör det största intryck av det. Jag vet inte ordentligt alltså det var ett ting som man inte kunde. Det var att skunda sig. Man kunde inte skunda sig. Det var så förfärligt högt. Allt måste bara gänga i slow motion. Ja, och vi skulle måla. Så som måla ut i ösnen i solen och
alltså tottna i början vi skjultar oljemaling. Och det var rättligt högt. Svarten han rann av oss. Och jag vet inte vad gjorde det största intryck. Alltså det var... Jag tror slik att det koner jinkbandamattan som det bor och allt. Bor och allt bjöd någon en. Alltså jag tror nästan det var söva. Ja. Och där slöjpa och bor och bjöd någon. Och kom in i åkara gär här efter vattnet och brunnen och för och vi ögnar stora spann och dunkje och allt utdator. Konar köra och här. Det gör det intryck av mig. Ja, det var inte rennande vatten kranen till oss. Nej. Det var bötterna skulle fylla tonnerna som vi hade in i bärvelsen. Ja. Så skulle vi då se på eller vi kallar det för under spann. Där vi från the Bruce. Ja. Jo, det var allt ett störst gott upplevelse. Och jag talar om maten. Jag var lydsynter. Jag har sett i mig att jag skulle först gränja om varma. Eller om maten. Allt man inte säga, allt man äter allt som fick. Och det må jag säga att det var goda mat. Vi fick ju gott nog ofta kulling. Ja. Men han var tillgjord på imska matar så att Ja. det var virkelig gott. Vi fick ju faktiskt kvönta kulling. Ja. Och kvönta morgonmat, där fick vi det. Ja. Det passar. Ja. Och röjskvönta. Och ruiskvönta, ja. Ja, det är röjs, det är till dagliga vöran till damon. Och kullingar till det som det han tar upp dammar bäst men annars är det mest fisk. Ja. Så det allt husarhalt här har något gott av att vi där finns kulling kvönta att det finns samma slä mat som vi. Ja. Och det äter nek sån grönt, det är cassava, liv och potato green sån grön blöd som det kokar samman vi kullings någon. Och så inte att glömma det största pipar som det kör i. Ja. Liberia pipar. Ja. Ja. Det dömt mig väl. Ja. Och så fick vi olika ärar jörnöts peanut butter soup och vi fick nekvar ärar goda soup. Ja. Och så fick vi söta äpplen. Ja, sötäpplen. Det växer väl här och så där. Alltså vi fick söta äpplen och kulling. Det smakade akkurat som brunka i äpplen och kulling. Ja, nämligen. Det var mycket lurat det här. Ja. Ja. Och jag har ju också en turran fisk vi. Så kokade bara äpplen omkring det och fick vi ett öll turran fisk. Och det om du virkelig väl turran fisk. Ja. Så det är virkelig smart som jag kunde. Eller här var så nämnt det var vi. Ja. Det var så glad att jag fick det turra fisken. Ja. Ja. Ja, mätarmentan i Liberia är helt annorlunda än akkurat. Alltså, det var också en avbjörning alltid. Ja. Och jag hade du gjort det fantastiskt att du kunde vänja dig så kött vid maten. Ja. Det är inte allt som smakar lika väl helt, men jag mer där man det ordentligt väl. Nu har vi vant med vitta, men Ja. jag har ju också en troblag att jag kom till Liberia först för jag skulle vänja mig vid att äta röjs och så såna soup vid kött ju kvant det. Ja. Ja, det var gott. Ja. Så var det också rättligt viktigt att dricka nek vatten, då att svarta är virkelig och nek ta i malaje. Jag minns att en av dagen da jeg skulle sitte av, da ristes det så nek at jeg kunne så sitte av. Jeg måtte holde pause for å få meg bare et og dricka. Ja. Og så fikk vi dock noe salt. Ja. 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 Så kom jeg helt skjult for det etter, og kokkeren kom flere for til min ta i arbeidet, spurte meg vil jeg ha nekka. Jeg halte det til, han sa vel etter meg. Ja. At jeg skulle komme ut for tog i etter helter. Ja. Og øysene ta jeg for opp om morgenen, så får jeg en bæverse, og så får jeg ut en tur, og fikk meg kaffe, og så gikk jeg utenfor det. Og så hadde jeg vært inne og vasket vese, og rødt sånnkjene, og alt. Alt ble gjort. Ja. Men det var ikke lekstet om det igjen. Nei. Så det var også noe du skulle vennja deg vid. Det hadde ikke finnet minst denne morgenen til å stå opp til å ikke lata telefonene om nattene. Vi fikk ljøs om nattene. Ja. Men vi hadde bare nok til at det var noen perer, og så vifta inn i kameran. Og ikke annet.
Men hvis man har glömt att lata telefonerna om nattena hjem, så var det inte. Ja. Inte batteri. Nei, og jeg måtte lata iPaden til meg, til at jeg lette bøttene spille om kveldene. Ja. Vi spøl inn i iPaden, og det er slett ikke begynner vi. Og fikk bøyene feil, og nå at han har tatt vidt veldig sinter, og ta klar av det alle banene og alt. Og det ville også en først på spille. Ja. Ja, sin iPad var medelig populær. Ja. Ja. Men allikevel, så du er ikke heimkær, og så, men allikevel, så komst du vi ut også. Ja. Og heima vi igjen. Ja. Ja. Ta vi for ut til Nathan og det, eller ta Nathan var ferdig sjukhuset. Ja. Ta vi for ut av Vitja. Ja. Pappan og innebøtten som var hjemme. Ja, og her er en liten mynd av tog i Østene. Hentet mynden her. Ja, pappan, det Nathan var sjukhuset den her kveld da vi kom ut, og det var bare pappen og bøttene i hjemme. Ja. Ja, vi skulle ut til Nathan etter noen klæven. Så at han var innlagt der, og til mamman og han hadde ikke klæger av sjukhusen, så vi skulle hjemme etter klæven. Og dette her småttan, hun var sinterlig, og Ja. lek i øyre, seire, Og den lille jenten var også en sittla fire. Hun er lien i husen og alle dagen. Ja. Og det var ikke en gang noe gulv inni her. Altså. Hun er lien en teppe. Så da det regnet, så rann vattnet i jøknen huset. Og det var akkurat sted som det var torst. Så lå og øtler da det regnet. Altså, måtte krossa seg sammen. Og hon lå inne i husen, og her var pappen sier at tverslankere det var. Altså, tvær dager, Ja. Av vi inne i huset, og jenta la hjelpersleis inne her. Ja. Og ta hjelpte du dem at få jentene av klinikkene. Ja. Hon blev Få også lakna hjelp. Ja, få lakna hjelp, ja. Og Nathan, han var sjukhusen tog at han var undernerover, og østen til at da han så kom av sjukhuset, og da ble han innlagt på en veien, tog at han er i østen lunkabrona, og han var så ordentlig vøyker. Ja. Og han er bare nærmere få måneder gammel, så vi var bensjen om han. Ja. Og Caroline var også vi. Ja. Så skulle vi ta klæger til mammorna og til den lille dronjen. Så får vi det ut til pappan et klæven. Ja. Og så får han inn i at det rustar i kyrvet av huset. Og hon sier hun måtte komme ved onkel bodstøtje og onkel blus og han kom for inn og at han myskre og kom ut at vi har noen kvitt og lutt og fitt og bodstøtje. Så jeg vet ikke hvordan man får klæen så røyne så var en omstøvende. Men klæen gjør dem var virkelig pen og røyne. Og han fann alt som Caroline sier han skulle få inn etter. Ja. Og jeg var ikke en gang just. Nei, han var mysk. Ja. Ja. Det helt det var virkelig fint. Ja. Men her ute ble vi så rørt av støvene. Ja, det var jævlig fatt. Helt rørt. Ja. Det var svenk. Det var svengt. Det hadde ikke etter for det. Ja. Ja. Og så leide jo myndene ut om kveldet da kom hjem, og bøyna vi skriver jo hva kan jeg hjelpe vi her. Ja. Og de fikk jo og sindra penken, og de fikk jo mat, rus og kulling og fisk, og mat og første dager. Ja. Fyra det som onkel gav. Det var ikke så nek. Altså, det var ikke så nek penger. Som til matren her i boiler da man kjøpte av marskenen. Ja. Ja, man får en säker rus för 100 kroner. Ja. Och han sträcker oss nog så längt. Ja. Ja. Så det är ordentligt stort lite att hjälpa på den maten nästan. Ja. Og nu Jade, han som er maler sammen vi, nu han ferdig Ja. å bygge hus. Nu är han för att bygga hus så att vi hade finns pengar till att bygga det huset, men mer i husen när säger det att han vill det ha bygga själver och han vill det själver göra såna murstenar av cement och så av gör bara. Men ta kom konan så till mig och ta
da hon kom från Miriam och spurgade mig skulle för gång att göra det i huset på ena vägen och då hon ville ha det som sinkhus eller så jättehus tror jag att det var släkt till att boja tror jag att det blev nog inte just hvis vi boja långt. Så det första uppgåvan som jag fick det var att vi först det att det var affär ut här och bygga och det börjar bygga nu och ända var det nu att det skulle flytta in till Jola. Ja. Så det är väldigt spännande att sådär att det kunde flytta in i Nuchus Jola. Ja. Och östen det att det skulle inte bara flytta in i Nuchus. Det så var golven någon och på grund av slankon och här så det byggva och så får det östen sänk. Och det har vi inte prövat att sova i sång. Det är 5 böd, 6 böd och så föräldrar. Ja. Så det är några nytt att det släppa alltså vi sång. Det har alltid är östen när man har rätt för att skulle släppa så den är sång och så var vi. Ja. Men det är här som du här i Seimskolan. Det fick oss en tarsjong. Ja. Det var glad. Det var omedelig glad. Det kom, den sänkna kom och så kom det. Och tacka för att det slapp jag sova i en sång. Ja. Alltså vi tackar för giv. Ja, vi tackar så mycket för giv här. Alltså, och så. Ja. Det var omedelig glad för sänkarna och snär. Ja. Ja. Och så var det Seimskolan. Som vi mötte oss när alla kvinnor som kom där i Seimskolan. Ja. Sejan nämngar. Ja. Det var också speciellt. Det är inte några koner som snackar spekligt. Nej. De snackar här samman och så armar vi sig och så hörde det där antakt i Seimskolan och bo och sunk och klappa och så säger man där efter fulltrön. Ja. Ja. Så gör de en med och så ut alla samman. Ja. Och det var bara ut. Det var bara ut i sån alkohol. Ska man kalla det som? Bara sån lite kol alltså åner så ja. Ja. Där kom skolan ska möta klockan 2 till klockan 3 månader tisdag mycket där. Men det dömde så väl att därför ankan de hem för klockan 6 i kväll. Ja. Där blev verande. Men så var det också några som inte som hade så lätt att köra. Där slapp så byggva. Sova här. Och det gick också gott. Alltså, det var så får det ha mycket där. Ha ett vikskifte. Ja. Och det är Sejan nämningar nu. Och det kom några nämningar in mer vi var här östna. Och nu föringar också vi tar stolhästen här nämningarna. Så det är spännande att man kan stola. En är semikone eller en är såna unga jäntor som sema. Vi tror ju är så. Det är det som vi då var. Det som arbetar vi att det skulle bli självstöv. Ja. Ja. Ja, och det var också att alla hade kurserna semmaskiner och där gick skolan ut och så fick där semmaskiner vi. Ja. Och så kunde det här livet och tog semma kläder och sälja det själva. Ja. Det är flott. Ja. Ja. Och det älskar skolan. Ja. Jag minns att den ena dagen fortalte en av nämnderna hon är inte en semskola först. Så fortalte hon att hon är inte här och det var 4 nämndar och det var 30 semmaskiner. Så kvar för hon skulle få upp och semma så var det alltid några andra som var kommen framför så det var nästan som man sövn vi bibeln där man lavar betestehillarna så kvar fistra kom ut och rören kom vattnet. Så säger hon det att så där skulle vara livet så skulle det få ett bevis på att det hade inte skola. Och hon säger nej, hon vill inte ha det. Hon vill inte säga. Så hon vill inte ha det beviset. Och nu tar jag Miriam skolan så att det var så fantastiskt att alla hade kursen av maskin. Ja. Och så är det, jag kunde också ha sagt att lite center om akkurat fitta gamla man. Han är gammal med ja. Morris han heter Bintna Morris.
Och det sövan och Morris till det att han har varit ute i marskene och så har han finns och som han finns in i böjne här och han har tagit betentelse i och hade betentelse det var så ringt alltså att han var bänk för han skulle missa böjne men det som vi var mest bänk för det var det att han får nog slett rör sig att leva så att han var alltså jag mötte ju någon alltså han var orda graver i anlite och blodtrycket var så högt och det hade rönt fick lagt na hjälp och det fick lagt na hjälp i några dagar och så några veckor och så var inte pengar och så kom allt betendelse och hjärt. Men nu är han så för vi så vikan häsfer. Och det är en mintajan ständer och vinkar för vi allt vi för det att och så glädjer han ner för hjälperna som han stadväck för. Det han ännu vitcher och det är också föringar som betala till vitcherna som han ska skifta förbindningen tvärförnar eller trotjeförnar om vikna. Och det kostar var mycket och det ska han betala själv. Så han ser tacksam för de hjälperna som han finns från. Eller finns från föringen. Så det är några sådana små uppgifter som var som det var som var vitt. Ja, det var också den största sucka. Det var också så härsta sucka. Gosse fått och det var. Ja. Och när var stund vi nere hemma vid kan och det var nere av stranden där inne vid kan unga gent. Ja. Ja. Hon är korsian ja. Hon 82 böd. Ja. Hon är korsian 8 lilla drunchen. Och här var fataxligt. Ja. Fullt av folk i sån rum och nästan. Ja. Så att hon är. Hon är inte i skolan, ne? Ja, hon är inte i skolan, ja. Hon det var inte möjligt att henne fortsätta alltså som var alltså nu har hon 2 barn och så det var inte bara att skulle börja efter skolan. Det här att det får unga hjälp som så vis inte familjen är stark nog till att ta hand om det. Ja. Och det får snäckböt. Ja. Och det var snäckböt och det är så att det nästa som Miriam börjar på att det är att hjälpa dem med fyrbyrjan. Ja. Och hästför hade vi så en workshop. Där ser att det har kommit fär från hospitalen. Här är några mynter. Här är så mynten av Taimon. Det är att han har workshopna. Det var alla lösare en t-shirt och så var det i Nidale. Och det älskade det skulle vara i uniform till det allra bästa. Det vill jag vara pastor av någon. Och det som kom att halta den här workshopna det var från hospitalen, 11 hospitalen. Och här är så sjuksystern, den här är lojare av family planning och här är socialrådgivaren. Och där var ser glada för det initiativ som Miriam har tagit till att göra det vara vi östen att vi förebygga betyder och det som vi östen funnit av under workshopen det var det hur så näck var att man fick skriva vidare. Så att det är näck höjlevaver in i landet nu. Men näck var sån höjlevaver till östen höjlevaver som är tydna hitteln om här hemma och så var han sänd till Afrika och så att näck var av sån här kvinnor hade tydna höjlevaver men där var näck var blivit sjukare av till höjlevaver och tog det ser områden där vi Miriam gör det på en ordentlig mata så vi själva till så mer kostar mycket men vi har professional folk som får in och snackar vi kvar enstaka av dem och ösnen fylls dem upp och det projektet är vi så vi nu ösnen i Miriam och det är iver och här var iver 30 kvinnor som mötte upp och till nekvar som är AH ösnen var vi men vi där i Afrika du säger Janne att det är så hårt och allt är tøy
Men om sagt vet man för gång vi så tar allt så jävla mycket längre tid än här som vi är van vid och. Och man ska jag vill säga att vi folk som kommer vi östen där vi för Kenya det tror år till skulle minnas till där vi först där det tål tror att det har gått vara vid östen för ner så huxar snack om vi kommer så för sent och så men här är det näckva för när värre och det är alltså ja men hvis man har tål så kan alla så göra och samtidigt så kan alla så göra alltså här onka föringar för att det ska göras alltså hvis man har mittlanar och det får möjligheter så vill jag det och här är en annan mynd östen i uniformen till östen kvinnor Miriam kvinnor heter hesar är det här som är i arbete som får pengar från Miriam och till att det här uniformen där kommer det är tvärfnar och mannen som där kommer av fond det är mycket där och mycket där och mannen och ett söndag 17 pers kan vi ha bibeltimmar och vi synja samman och be samman och vi fortälja något som alla fortälja hur det här var det och hvis det här var troblogar eller avbjörningar eller hvis det här var en sessionservice så fångt det för sig här och det är alltid inte bara hjärta men här är det områdande att vi tar en uniform som vi så vi höra samman det är ordentligt gott och så är det några få mynter här som jag också tycker vi och till av kvinnor som gänga skola här är så några av dem som gänga samskola och där är det är först för nu att vi var ute att jag har mött dem det heter nog nämngar och mött dem och så höra på enstaka söva det var av medel rörande just att höra på enstaka söva hur näck alltså det tronja till att få hjälp till att ge med till att räkna på det här var det virkelig bruk för att få en vänner med till att arbetslös är så störst och där så vi ordentligt att det hette var torra så det var så heldigt att släppa skola blev det via sig så heldigt att det var att släppa vara en pastor av oss ner. Ja. Ja, och vi var ösne på stranden jag kan tur. Ja, det var vi. Ja. Vi nu är Monrovia likta vid stranden så det måste vi ösne och det var ja. Och det var inte akkurat här själva det så här stranden. Här får det bara så då. Och hur går så här under parasollen och inte bara till solen det var så brun och här var snäck sol. Ja. Bara sitta under ner vintern som kom in alltså det var så läckert alltså. Ja. Så ungefär vi får om man ta vara en chaufför som körde oss. Och vi skulle betala av Sabina. Ja. Och chauffören skulle också betala bara för att sätta oss av innanför. Ja. Ta för Hilda ur bilen. Han hade betalt och Hilda för att langa i sin kvita neva och i fort. Och fick pengarna efter det han kom sig in. Hilda känner hon nog så väl till allt här så de röjna skaven under sig så nästan det kunde. Men hatta ofta det inte. Det var rätt stort. Lustigt kvita människa. Ja. Ja. Ja, och det är det som är så ringt i alla fatag, alla sväng så att alla röjna att hotla sig till det som det kunde få av Fätröj och det möter också på och när och självande och jag vi pengar vi tar vid ur kvitt det ser sig självt och det halt också vara ordra rykar självt det har vi som mina mening gång så rykar vi det men så att ja men det var medel jag stod till det här TV just nu. Så jag det är alltid ösmötlas där. Och 5 veckor tänkte jag, det är så jävla lunch allikevel, alltså första fyras det och så. Och det räknar jag också inte, det räknar jag ordentligt. Alltså det är östen i. Ja. Det var ett lunchproblem, du spalade bara nu i räknen och så här, och så. Ja. Allt stod kråka och så rundade vi bara ut. Ja. Det var östen skrek. Ja, jag helt östen
Det var så spännande affär att som sagt så kände jag det så här. Jag visste inte om vi tolt över samman 5 veckor. Nej. Men det gick verkligen gott. Ja. Så hatta du mer väl efter. Alltså då kom vi att det? Ja. Ja. Det är jävligt gärna vilja. Ja. Ja. Det hade jag var ordentligt gott. Ja. Till att uppgångar är ordentligt kvar. Ja. Och det är ordentligt att göra mon här ute och ösne att tar man klarar varman, man klarar ösne att ta höjleva för malaria som vi skulle och ösne klarar äta ta maten som vi får. Så alltså liberianer ösne så att allt blir reagerat till. Ja. Och till oss tog jag till Österrike väl att komma in och i mentan akkurat så som det är att acceptera ju att akkurat som det är och det var jävligt imponerande av att du åt alla mat på en väg. Så det är runt om folk som inte åt alla maten där de var komna vidja. Och det var också det sött oss att det klarar vi här alla toina vi ongar aircondition och för sort. Ja. Det var så högt. Ja, det var jävligt högt och ankra nätet var jävla ringa. Ankra nätet svor inte så väl. Nej. Det var för högt. Och det att i Malaj och gjorde det näkt nytt och det var det rättliga glad om. Jag hade inte att jag vet inte om det är sen att kunna arbeta så näkt för. Nej, det tror jag inte vi. Nej. Det fysiska arbetet att måla och så. Ja. Och det som är helt över till jag säger vi kvart det last mest av att här kör vi det säger det var blandat och grej malningsna och där kommer vi så gröna att men det som är till typ av malning och så brukar det ta malning som är normalt det blandat inte malning inte det är han som kan du pröva och det helt och så att det var den gråa malningen som och så att det helt var ordentligt spännande. Och så östen det som han säger att nu pröva fortälla oss det snackar inte snägt samman. Hilda kallar jag kommer för det 10:e tajme. Tror att han tar sig att en som är släckskilte och tar så inte har det en så tog det så lite ta sig vian. Så vi bara fingerspråk och pojkar och blanda och malning och men vi det verkligen gott samman. Verkligen. Ja. Och så där vi för hem nu så säger han jag vill ju helst skulle vara här till nu till han skulle då bitcha. Hon är den som där jag sitter där det gör akkurat så vet hon akkurat vad det ska bruka. Hvis en se eller hvis en hammare eller hvis en nackle. Hon vet akkurat vad det ska bruka så. Ja. Så. Och du fortalte oss firmer att ja, här rustar rätt lite. Ja. Så huset jag tar med borde ju bli måla. Så rustar det ganska kört. Nej, det nämnde jag det. Alltså uppgåvan är nekvar. Jag vet inte om det så ska jag nog finna också det här att göra. Så jag är inte att det är redan folk här och det då inte så väl att måla men släppa det på ju så. Du gör för exempel nu ösne att det var en ung dronker där. Ja. Och han får måla. Han helt att vara så stort till den ångande pröva därför. Ja. Ja. Jimmy helt att vara så stort till att släppa på i pars. Ja. Och han körde ju en mån. Ja, helt säkert. Så att allt helt det vara stort till det vara en pars. Ja. Ja. Ja, så tycker vi att det det gläder mig till. Så jag vet att jag bruk för neck och gångkräft. Ja. Och helst i Liberia tror jag att de har verkligen bruk för det att jag såg ösne att vi kommer här och vi styrkade det ösne och jag tänkte just på att jag styrkade det i trunne ösne till att vi var ösne boyen vi kom ut i kyrkan till dem och och medan neck för att vi kommer vi i kyrkan. Ja. Och vi var ju ösne söndag kyrkan. Ja. Och det var sånt annorlunda än det som vi var van vid i förr. Ja. Ja. Här var Louis. Ja. Ja. Du vill slå en kyrka här det dansa. Ja, det dansar väl inte så han äktan det. Nej, nämligen. Han det dansar inte så näck och en av grunden var det att det var en som var det i samkomne. Ja. Och tog dansade inte så han äktan det nätt. Men så får vi det in i det stora lutherska kyrkorna. Ja.
Här var helt inte nek danser, men jag lycka var nek löjvoj. Ja. Här var virkelig dåligt att vara. Ja. Och det här musiken var så god. Ja. Ja. Det här Afrika spiritual sånger nek det dansa och sång och ja. Så var vi till Föringar där. I Monrovia. Ja, nu må jag fortælle om Föringar där. Ja. Det var nog stort lösning. Ja. Vi var i Föringar av Elisabeth. Ja. Hon från Skala. Ja. Och chauffören henne kom ut till oss efter oss. Stod kvitt och jeep vid aircondition och myskon ruton. Horan har stångt och sen han började köra. Så vi tryckte en allt skulle vara läge. Ja. Och vi följde oss tvärvärnstammer var söt. Ja. Och så vi var bjöd till Dövra och kak. Så säger vi helt och kvart helt vi får. Så säger vi, kanske få kulling. Vi tar finns kulling kvanta. Ja. Det griner vi efter. Ja. Men det var också verkligen hyggligt att komma till Elisabeth. Och här var brus och aircondition. Och det var luxus. Ja. Ja. Det var stort till att vara samman med henne. Ja. Jag har säkert. Ja. Man blir redan möver av inte att ha aircondition. Man är möver av att man är möver i kroppen hvis man inte svävar med nätterna. Ja. Det är så högt. Men vi klarar det så 5 veckor utan näka. Ja. Ja, det. Och du inte blir bänge för du sitter att du alla där teater så det gläds det om vi går se. Ja. Nej, jag är inte blir bänge för kvar för slankorna ett litet kopp. Nej, och jag vet nu att vi kommer hem att jag har skrivit hem kvar för det säger och så sprider det herger och halsa herger och ja. Och bottnen sände några mynter kanske igen till det sakna och det. Och det var tar egna initiativ det bo Martali eller både Katrin om att ta några mynter du skulle sända det till herger. Det är inte van vi att vuxen spelar vid det. Nej. Och vara nek om det. Och ett tog sig vi Katrin och Florence nu en dag och ta sig jag kom ju halskraft. Halsa botten kom jag efter. Ja. Mhm. Ja. Så det var ordentligt dåligt. Ja. Projektet Miriam det har verkligen vunnit i passe och nu är så sejan kvinnor kommer att träat och medan vi var ute det var kommit tvära träat östne över synd att att av kora flöjre kvinnor upp på upp till att det ska östne lika hållas det som är. Så nu är det överhålls kvinnor vi i Miriam i Liberia. Och det är ett arbete som bara växer så det är verkligen stottligt. Det som jag hade i östne redan stottligt att här var en samskola att jag tror att det gänga nog högt på i östne att här var penkläder och farverika kläder och de säger man det är långt nu säger man där att kläderna själva till sig själva och till torra barn och familj. Och så taskarna som stannar utanför mig här det är något som jag har funnit till hem vi här från östne och det har där just i skolan och här och jag har så tills hem vi och för jag säljer där till att ge vad hem med östne pengar för alltså det arbete som det gör så är så att vi kunde hålla av fram i skolan östne. Och det är alltid det farverika som och det är glad för farver så det dammar dem rätt väl. Och då dammar mer östne väl. Och här är östne några imen som jag har köpt där ute och det är östne några som vi säljer för att stola arbeta någon och det dammar och medalja väl. Och för exempel hentan här är från en man som har gjort som ger träskor och jag köper det från någon och ger honom pengar för det så att han för skola och så säljer det så och allt det som pengar som kommer in för det här för hans skolagång till han har lärt det från pappa son men han önskar att lära än mer så att jag tror att det inte turism långt i Liberia så är det inte alltid så lätt att sälja något som det sitter och gör. Och här är
något så speciellt. Några krossar. Man tänker väl efter så är det patroner. Och det är patroner som har lia vänner till att borgarkrusch var 13 år. Och så har det så just det här krossarna. Och något som en anminning till om det här krutsch som var 13 år att det här patroner drepa folk, men nu är det en krosser så en symbol på det. Så, ja. Kunde vi nog snacka trivia jag fortalt? Ja, kanske lukka fortelle litt om tandronjen som är motorsyklo? Ja. Ja, det var en av dronjen som är motorsyklo, och han har en motorsyklo och som han kunde taxa vid. Och pengarna som han fick in, han har fick lån till dessa cyklarna, och pengarna som han fick in brukte han nästan till att hjälpa mamma och syskonen till att få mat. Men han var omätelig öjen och kötta betala efter, och så skriver han en av min och när kom ut att det säger vi med nu att hvis jag säljer cyklarna nu så får jag $400 för en. Det är bättre att sälja nu än blir för gammal. Så kan jag köpa mig en ära. Så säger jag det var fint, så ska jag köpa sig här cyklarna för honom. Och han köpte sig en nya cyklar, och så han fick bara lån på $300. Och långt nu har han fortalt för mig, och kväll vi snackade, att han är långt betalt hälften till landet. Han alltså säger att han får en liten bil på ett eller annat tidspunkt. Men det som är spännande är att den här cykeln som han har haft är så gående till att han har tisar så väl av cyklarna, och förra natt så säger han cykeln, the bike is sleeping in my room. Det vill säga det att han tar den in förra natt in i kameran så att inte ska fast där igen, ja. Jag har så också haft några en familj där i sonen och till familjerna fick så cyklarna till honom. De gamla cyklarna som var akkurat som nudge, och nu körer han ösne och betalar eller hjälper mamma synen till att få mat till syskonen. Så jag tills några alltså kvinnor där gamla, så det är inte gamla, det är yngre än jag, men det är utslitna. Och det orskar ju väl arbete sån här. Och hvis vi är familjekärer, så vill jag gärna på tammadan ösne hjälpa familjerna vi att ta för sig motorcyklarna, och så hjälpa tar mamman och just där ösne. Och det är ösne en mat att lyckas som att familjen blir uppbyggd av sån här. Och det är något som nu är det 4 som kör motorcyklar. Och det är flera som nu, och det är så reellt kött till att nu är det flera som bänger på hornen och säger jag vill ösne, kan du inte hjälpa mer? Och det är självande, alltså det vill säga här lån, och det är räntefri lån som de får, och tälla det efter så kan jag bruka pengar efter till några rätt. Så det är något matar att hjälpa på. Det är ordentligt spännande. Och allt ändamål är att barnen får mat. Och i kväll vet jag att i Liberia färra över 100 barn i sång i kväll, och det har funnit äta. Det är det allra viktigaste, alltid är. Och så att det är god som är ärna. Alltså, så spyr folk mig, ja, men att hvordan jag bor dit bådskapen och så, och hvordan jag gör det. Alla kvinnorna gänger kyrk. Det spyr jag slett inte om det gånger kyrk. Det gänger alla kyrk, men det är bara till hver kyrkegång då, ja. Och det är vidare schema, som du säger, så blir jag där och synja, och tar vidare scheman till Miriam-fonter, så har vi bibeltimmar och undervisning, och vi synja. Vi var workshop, for exempel, Østene, her var det Østnebye og Sundsjø, og så det handlar om att vi är i en fällskap, vi har ett ändamål, och det är att vara samman och stola och äta och hjälpa varandra. Och just det ankrar av kvinnor sjuka, så är det just här som vi tar hand om varandra. Och nu har vi ett byggt hus till flera familjer, och det är just medvetet spännande. Att det är flera kvinnor som, eller familjer som har funnit sitt eget hus.
Herre? Ja. Takk for turen i Liberia. Själv tack. Och vi kände inte vad det är. Nej, och tack att du kunde släppa vi. Ja. Och i 5 veckor. Och det var så gott. Var det samma kvann einaste där. Ja. Ja. Inte ett övrigt år. Nej, inte en gång till. Inte en gång till. Nej. Så dåligt. Ja, det var ordentligt gott. Ja. Det är helt säkert. Så vi kan gott hålla av fram. Ja. Ja. Så jag vill bara tacka för det och tacka Iktos för det att jag vill tacka sändningen upp till jag för barnen och familjerna i Liberia på tiden och troliga nek att vi till att fortälja torra söver och att folk i förrjun och östne har varit så avmätaliga fitt till att stola arbeten i Miriam. Det är väl virkelig gott. Det är så lätt det att Facebook är en god bil och av Facebook lägger ut av Facebook dagliga flera från vikna och det är en bösk som heter Miriam man kan atta sig in här och snö bli en vinnarband och kom in i Miriam och av mina söje som heter Hilda vidare här och snö nek tillfär från Miriam som man kan fylla vid på tammaten och så det är hjärtligt välkommen till och jag är alltid glad att söka folk är ahua i arbetet.